Svarta änkan är faktiskt ganska missförstådd. Den är inte så giftig som många tror att den är. Jag rekommenderar dock att du inte blir biten av en svarta änka. Men de rör sig otroligt långsamt och framförallt tar det lång tid innan de väljer att bitas. När jag matar mina svarta änkan så tar det nästan upp till en minut innan de väljer att bita sitt byte. Därför känner jag mig mer trygg med mina svarta änkan än vissa av mina fågelspinnar som nästan kan teleportera sig. Vill du lära dig mer om svarta änkan? Tryck på följ.